Lektion 1. Familjeäventyr. Vi reste genom tunnlar och över berg under vår sista familjeresa. Det låter otroligt. Det måste ha varit ett riktigt äventyr. Det var det verkligen. Min pappa tycker också om att segla, vilket ger ytterligare ett lager av spänning till våra utflykter. Segling låter som ett underbart sätt att utforska. Tar han med dig? Ja, när han kan. Det är något magiskt med att vara ute på vattnet. Jag kan bara föreställa mig. Kombinationen av berg och hav måste vara hisnande. Det är det verkligen. Vi fångar alltid fantastiska vyer och skapar vackra minnen. Det skulle jag gärna uppleva en dag. Naturen har ett sätt att föra familjer närmare varandra. Absolut. Dessa äventyr är det vi uppskattar mest. Lektion 2. Vinterspänning. Jag kan knappt vänta på att marken ska täckas av ett täcke av vit snö. Jag känner igen den känslan. Det är något magiskt med säsongens första snöfall. Jag tar alltid på mig mina vantar, min halsduk, min mössa och min kappa för att förbereda mig för det. Det är det perfekta sättet att förbereda sig. Att hålla sig varm är viktigt när man njuter av snön. Absolut. Jag älskar att gå ut och göra snögubbar och ha snöbollskrig. De där aktiviteterna är så roliga. Det tar fram barnet i oss alla. Exakt. Och skönheten i snötäckta landskap är hisnande. Jag kan inte vänta med att se allt förvandlas till ett vinterland. Jag också. Det är en av mina favorittider på året. Lektion 3. Historisk resiliens. Vi har mer än en gång sett historisk motståndskraft i utmanande tider. Ja, ända sedan Franklin Roosevelt lyfte sig ur sin rullstol för att lyfta denna nations humör. Hans ledarskap under den stora depressionen var verkligen inspirerande och effektfullt. Absolut. Den visade hur beslutsamhet kan övervinna motgångar. Och hans förmåga att få kontakt med människorna var anmärkningsvärd. Ja. Han förstod verkligen vanliga medborgares kamp. Hans arv fortsätter att påminna oss om styrkan i den mänskliga anden. Jag håller med. Det är en kraftfull lektion i uthållighet och hopp. Låt oss föra den andan framåt när vi står inför våra egna utmaningar idag. Lektion 4. Spänning med sparsam shopping. Jag kan definitivt inte vänta med att gå och handla sparsamhet med dig. Det är alltid ett så roligt äventyr. Jag håller med. Vi hittar alltid de mest unika föremålen och bra erbjudanden när vi går tillsammans. Exakt. Det är något spännande med att leta efter gömda skatter bland alla hyllor. Ja. Dessutom är det som en skattjakt, och du vet aldrig vad du kan upptäcka. Jag älskar hur vi kan hitta vintagekläder och konstiga heminredningsartiklar. Jag också. Det är häpnadsväckande hur mycket karaktär vissa av dessa bitar har. Och berättelserna bakom dem är ofta fascinerande, vilket gör varje föremål speciell. Absolut. Jag är säker på att vi kommer att ha kul med att utforska olika secondhandbutiker den här gången. Jag kan inte vänta på att se vad vi upptäcker. Det är alltid en trevlig upplevelse. Lektion 5. Julkortsinsamling.
Visste du att du idag kan köpa julkort med vackra vinterscener? Jag såg det. Denna samling av tryck ger en så mysig, festlig känsla. Absolut. Konstverket fångar verkligen säsongens anda vackert. Jag älskar att skicka ut kort till vänner och familj. Det känns så personligt. Ja, det är en speciell touch som digitala meddelanden helt enkelt inte kan replikera. Och att få ett handskrivet kort med posten är alltid en härlig överraskning. Exakt. Det är ett underbart sätt att sprida glädje och glädje under semestern. Jag kommer definitivt att plocka fram några av dessa kort för årets firande. Jag också. De utgör fantastiska minnessaker som människor kan vårda. Lektion 6. Säkerhetsföreskrifter. Jag hörde att brandfarliga material inte är tillåtna i vissa områden av säkerhetsskäl. Det är vettigt. Säkerhet bör alltid ha högsta prioritet i alla miljöer. Ja, speciellt på platser där det finns många människor eller känslig utrustning. Hur lång tid brukar processen för dessa regler ta? Det kan variera, men att se till att alla är säkra är värt tiden och ansträngningen. Absolut. Det är bättre att vara försiktig än att riskera olyckor. Jag håller helt med. Att följa säkerhetsföreskrifter skyddar alla inblandade. Det är viktigt att sprida medvetenhet om dessa regler också. Definitivt. Ju mer informerade vi är, desto säkrare kan vi vara. Lektion 7. Musikaliska talanger. Från en tidig ålder spelade han flöjt, fiol och piano och visade upp sina olika musiktalanger. Det är imponerande. Det låter som att han hade en väldigt konstnärlig uppväxt. När han växte upp i en energisk affärsfamilj förväntades Steven att utmärka sig på många områden. Jag kan föreställa mig vilken press han måste ha känt för att lyckas i både musik och affärer. Ja, att balansera dessa förväntningar kan vara ganska utmanande för alla. Men att lära sig flera instrument måste ha gett honom ett fantastiskt kreativt utlopp. Absolut. Musik kan vara ett underbart sätt att uttrycka sig under press. Det är inspirerande att se hur han förvandlade dessa utmaningar till prestationer. Definitivt. Hans berättelse uppmuntrar andra att fullfölja sina passioner oavsett förväntningar. Lektion 8. Konstnärligt behärskning. Många experter anser att han är den största skulptören genom tiderna, och det är lätt att förstå varför. Ja. Hans uppmärksamhet på detaljer och förmåga att förmedla känslor genom sten är anmärkningsvärd. En av hans mest kända skulpturer är ett sant mästerverk som fångar skönhetens väsen. Absolut. Sättet han ger liv till sina skapelser är otroligt inspirerande. Hans arbete fortsätter att påverka konstnärer och skulptörer runt om i världen. Det är fantastiskt hur konst kan överskrida tiden och fortfarande få resonans hos människor idag. Ja. Hans arv är ett bevis på kraften i kreativitet och uttryck. Jag skulle älska att se hans skulpturer personligen någon gång. Det skulle vara en fantastisk upplevelse. Konst har ett sätt att förbinda oss alla. Lektion 9. Fokus och distraktion. Jag har provat några YouTube-videor för att lära mig, men jag blir distraherad hemma. Det kan hända vem som helst.
Det är lätt att tappa fokus med så många saker runt omkring. Exakt. Jag kommer på mig själv att glida iväg för att göra andra uppgifter istället för att hålla mig på rätt spår. Har du funderat på att sätta specifika tider för att lära dig att minimera distraktioner? Det är en bra idé. Att schemalägga dedikerad tid kan hjälpa mig att koncentrera mig bättre. Ja. Att skapa ett lugnt utrymme eller stänga av aviseringar kan också göra skillnad. Det gillar jag. Det skulle hjälpa mig att fokusera mer på innehållet jag försöker lära mig. Definitivt. Att hitta en rutin som fungerar för dig kan förbättra din inlärningsupplevelse. Jag ska ge det ett försök och se om det hjälper mig att hålla mig mer engagerad. Lektion 10. Andliga erbjudanden. Det finns många uppfattningar om offer som bör göras till gudar. Ja, och vissa föreslår att de också bör tillämpas på vissa gudsersättningar. Det är intressant. Det väcker frågor om vad vi värdesätter i våra andliga praktiker. Exakt. Vissa människor ser nationalism som en av de farligaste ersättningarna för sann tro. Ja. När nationalism har företräde kan det leda till splittring och konflikt. Det är viktigt att komma ihåg essensen av enhet och medkänsla i andlighet. Absolut. Att erkänna vår gemensamma mänsklighet är avgörande för harmonisk samexistens. Jag håller med. Att hitta en gemensam grund är avgörande för att övervinna utmaningar. Ja. Sådana samtal kan hjälpa oss att reflektera över våra övertygelser och värderingar. Lektion 11. Fördelar med mindfulness. Att lugna sinnet är viktigt för allmänt välbefinnande. Tycker du inte? Ja, det skapar ett harmoniskt och fridfullt tillstånd. Exakt. Det gör att vi kan hantera stress och utmaningar mer effektivt. Jag har märkt att när jag tar mig tid att andas och meditera så mår jag mycket bättre. Det är jättebra. Att träna mindfulness kan öka fokus och klarhet i det dagliga livet. Absolut. Det hjälper till att ge perspektiv och uppskattning för nuet. Jag tycker att även några minuters mindfulness kan göra stor skillnad i min dag. Ja. Det är fantastiskt hur en så enkel övning kan ha djupgående effekter. Låt oss förbinda oss att införliva mer mindfulness i våra rutiner. Lektion 12. Val av heminredning. Jag tycker att det är intressant hur folk dekorerar sina hus runt sina fönster. Ja, det kan verkligen förbättra det övergripande utseendet på ett hem. Vissa människor går ut med gardiner, växter och lampor för att skapa en mysig atmosfär. Absolut. Det ger karaktär och värme till vardagsrummet. Men ibland kan det kännas överväldigande om det händer för mycket. Det är sant. Att hitta en balans är nyckeln till att skapa en lugn miljö. Jag älskar när hem har en enkel men elegant look runt fönstren. Ja. Det kan få ett utrymme att kännas mer inbjudande och bekvämt. Låt oss dela med oss av några dekorationstips nästa gång vi träffas. Lektion 13. Naturutforskning. Vad sägs om att utforska en närliggande nationalpark i helgen? Det låter som en fantastisk idé. Det är en vacker plats att koppla av och få kontakt med naturen.
Exakt. Att vara utomhus kan vara så uppfriskande och föryngrande. Jag håller med. Dessutom är det ett bra sätt att fly från vardagens liv och rörelse. Ja. Vi kan vandra, njuta av landskapet och kanske till och med ta några bilder. Jag skulle älska att fånga skönheten i parken genom min kameralins. Det skulle vara fantastiskt. Naturen erbjuder så många fantastiska vyer att fotografera. Jag kan inte vänta på att se vad vi upptäcker tillsammans i parken. Det kommer att bli ett äventyr fyllt av nöje och avkoppling. Lektion 14. Morgonträff. Perfekt. Vilken tid ska vi träffas för vårt äventyr i parken? Låt oss träffas KL9 vid ingången till parken, som ger oss gott om tid att utforska. Låter som en plan. Jag älskar att komma igång tidigt för att få ut det mesta av dagen. Jag också. Morgonljuset är så vackert, speciellt i parken. Absolut. Det skapar en magisk atmosfär, perfekt för att ta bilder. Dessutom finns det vanligtvis färre människor runt den tiden, vilket gör det mer lugnt. Ja. Jag tycker om att ha stigarna för oss själva för att verkligen fördjupa mig i naturen. Exakt. Jag kan inte vänta med att se vad vi upptäcker tillsammans. Det kommer att bli en spännande dag. Låt oss se till att ta med snacks också. Lektion 15. Helgkul. Hej. Hur var din helg? Det var häftigt. Jag gick på en konsert som var helt fantastisk. Det låter otroligt. Vem såg du uppträda? Jag såg mitt favoritband och de spelade alla sina hitlåtar. UA. Livekonserter har en sådan fantastisk energi. Det måste ha varit spännande. Det var det verkligen. Publiken var så förtjust i det, och stämningen var elektrisk. Jag kan bara föreställa mig. Spelade de din favoritlåt också? Ja, det gjorde det. Det var ett så speciellt ögonblick när alla sjöng med. Det är fantastiskt. Jag älskar när fans samlas på det sättet. Lektion 16. Matpreferenser. Jag är inte ett stort fan av kryddig mat, men jag kan hantera milda smaker. Det är förståeligt. Kryddig mat är inte för alla. Exakt. Jag föredrar att njuta av smaken utan att värmen överväldigar min gom. Samma här. Jag tycker att milda smaker kan vara lika läckra och mättande. Ja. Det finns så många örter och kryddor som ger smak utan att bli kryddiga. Absolut. Har du någon favoriträtt som du gillar? Jag älskar pastarätter med en lätt vitlök och olivolja-sås. Det är så smakfullt. Det låter härligt. Jag tycker om medelhavsrätter för deras färska ingredienser. De är alltid ett bra val. Det är trevligt att hitta rätter som passar vår smak. Lektion 17. Resebiten. Nej då. Varför ändrade de flygschemat? Jag är inte säker, men låt oss fråga flygbolagets personal om mer information. Bra idé. Det är bäst att få fakta direkt från dem. Exakt.
De kan ge de mest exakta uppdateringarna om vår flygning. Jag hoppas att det inte kommer att orsaka för mycket förseningar. Jag är sugen på att komma igång. Jag också. Det är alltid frustrerande när reseplaner ändras oväntat. Ja. Men vi kan åtminstone vara lugna och komma på saker tillsammans. Absolut. Jag är säker på att allt kommer att lösa sig till slut. Låt oss gå till informationsdisken och få några svar. Lektion 18. Reseäventyr. Jag kom nyligen tillbaka från Thailand och alla var fantastiska upplevelser. Det är häftigt. Jag har alltid velat besöka Thailand och utforska dess kultur. Det borde du definitivt. Maten, människorna och landskapet är oförglömliga. Jag kan bara föreställa mig. Vilken var din favoritdel av resan? Jag älskade att besöka templen. De var så vackra och fyllda med historia. Det låter otroligt. Jag har hört att arkitekturen är fantastisk. Det är det verkligen. Färgerna och detaljerna är hisnande. Jag skulle älska att se marknaderna och prova all läcker gatumat också. Du skulle älska det. Smakerna är levande och unika. Lektion 19. Jäsningsprocess. För att jäsningen ska slutföras tar det vanligtvis flera dagar, beroende på vilken metod som används. Kan du se skillnaden mellan de olika jäsningsprocesserna? Absolut. Varje metod kan producera distinkta smaker och texturer i slutprodukten. Det är fascinerande. Jag älskar att lära mig hur jäsning fungerar i mat och dryck. Ja. Från bröd till yoghurt, jäsning spelar en viktig roll i många läckra föremål. Jag tycker att det är fantastiskt att en så enkel process kan skapa komplexa smaker. Exakt. Det är som en liten magi som händer i köket. Jag skulle älska att experimentera med jäsning hemma. Det låter kul. Du borde definitivt prova. Jag kan hjälpa dig att komma igång med några recept. Lektion 20. Att lita på regeringen. Vi producerade 1 miljon ton stål förra året och vi var alla så glada över det. Det är imponerande. Det måste ha krävts mycket hårt arbete och engagemang. Ja, och det visade verkligen hur vi litade på att vår regering stödde oss. Förtroende är viktigt, särskilt i sådana stora projekt. Exakt. När människor tror på sina ledare kan det leda till stora prestationer. Det är viktigt att ha rätt perspektiv och förstå helheten. Absolut. Starkt ledarskap kan inspirera till förtroende och driva framsteg. Jag håller med. Det är fascinerande att se hur samarbete kan leda till framgång. Låt oss fortsätta att stödja initiativ som gynnar alla i vårt samhälle. Lektion 21. Marks hockey skills. Mark spelar en match i veckan och han gillar det verkligen. Det låter som ett bra sätt att hålla sig aktiv och ha kul. Ja. Han är en bra hockeyspelare och gör alltid sitt bästa på isen. Det måste vara spännande att se honom spela. Hockey har ett så spännande tempo. Det är det definitivt. Energin under spelen smittar av sig. Jag kan tänka mig.
Hur länge har han spelat hockey? Han har spelat sedan han var liten, så han är ganska erfaren nu. Det är imponerande. Det är alltid underbart att se någon fullfölja sin passion. Ja. Jag beundrar hans engagemang och kärlek till sporten. Lektion 22. Förbered dig för äventyr. Låter bra. Låt oss ta tag i våra jackor innan vi beger oss ut. Bra idé. Det kan bli kyligt senare, speciellt om vi är ute ett tag. Ja. Och glöm inte att ta med lite vatten också. Hydrering är viktigt. Absolut. Jag mår alltid bättre när jag håller mig hydrerad under utomhusaktiviteter. Samma här. Det håller vår energi uppe när vi utforskar. Jag kan inte vänta med att se de vackra sevärdheterna och njuta av den friska luften. Det kommer att bli en fantastisk dag. Jag ser fram emot det. Jag också. Låt oss se till att vi har allt vi behöver innan vi åker. Definitivt. Jag ska dubbelkolla min väska för att säkerställa att vi är klara. Lektion 23. Rengöring och klarhet. Varje städuppgift kan hjälpa till att rensa ditt sinne och fräscha upp ditt utrymme. Det låter intressant. Hur börjar jag med att organisera mitt hem? Börja med ett område i taget. Det gör processen mindre överväldigande. Bra idé. Jag kan fokusera på ett rum istället för att försöka göra allt på en gång. Exakt. Du kommer att känna dig fullbordad när du slutför varje område. Jag älskar den känslan av prestation. Det motiverar mig att fortsätta. Ja. Dessutom kan ett städat utrymme skapa en lugnare miljö. Jag håller med. Det är otroligt hur stor skillnad ett rent utrymme kan göra. Låt oss ta itu med detta städprojekt tillsammans. Det blir roligare. Lektion 24. Utforska ön. Visste du att en turist kan se mycket av ön på bara ett par dagar? Verkligen. Det låter hanterbart för en snabb resa. Ja, det finns tillräckligt med intressanta saker att se och göra utan att känna sig förhastad. Det är jättebra. Vilka är några ställen att se måste du rekommendera? Jag skulle föreslå att besöka de vackra stränderna och lokala marknaderna. De är livfulla och fulla av liv. Det låter perfekt. Jag älskar att fördjupa mig i den lokala kulturen och landskapet. Du kommer definitivt att njuta av det. Varje område har sin egen unika charm och aktiviteter. Jag kan inte vänta med att utforska. Det låter som ett underbart sätt att tillbringa några dagar. Absolut. Låt oss planera en resa snart. Jag är säker på att vi kommer att ha en fantastisk tid tillsammans. Lektion 25. Äventyrliga aktiviteter. Jag har hört att det finns fantastiska vattensporter och tempelbesök tillgängliga för turister. De låter äventyrliga. Jag skulle älska att prova några av vattenaktiviteterna. Ja. Du kan snorkla, paddla kajak eller till och med prova att surfa på stränderna. Det låter spännande. Jag har alltid velat lära mig surfa. Du borde definitivt prova. Instruktörerna är vänliga och mycket hjälpsamma. Och hur är det med tempelbesöken? Jag är fascinerad av kulturen och historien.
Att besöka templen är ett måste. De har fantastisk arkitektur och fridfull atmosfär. Det låter som en perfekt balans mellan äventyr och kulturell utforskning. Exakt. Vi bör göra en lista över aktiviteter för att säkerställa att vi inte missar något. Lektion 26. Göra en inköpslista. Innan vi går och handlar, låt oss göra en lista så att vi inte glömmer någonting. Bra idé. Jag börjar med frukt och lite färska grönsaker. Bra val. Färska råvaror är avgörande för hälsosamma måltider. Ja. Jag behöver också lägga till lite snacks för veckan. Jag älskar att ha hälsosamma alternativ tillgängliga. Snacks är viktigt. Vilken sort har du i åtanke? Jag tänker på granola bars och lite blandade nötter. De är perfekta för på språng. Det är utmärkta val. Jag lägger till lite yoghurt och kanske lite ost för variation. Perfekt. Låt oss se till att kolla vårt skafferi innan vi slutför listan. Absolut. Det hjälper oss att undvika att köpa dubbletter och spara lite pengar. Lektion 27. Valutaväxling. När det kommer till valuta är vår växelkurs mycket konkurrenskraftig. Det är bra att veta. Hur mycket skulle du vilja byta? Jag funderar på att byta ut ett par $100 för min resa. Det låter rimligt. Det är alltid smart att ha lite lokal valuta till hands. Ja. Dessutom gör det transaktioner enklare, särskilt i mindre butiker eller marknader. Jag håller med. Det är också användbart för att dricka på restauranger och andra tjänster. Absolut. Låt oss kolla in de bästa priserna innan vi byter. Bra idé. Jag vill säkerställa att vi får mest valuta för pengarna. Låt oss göra lite forskning och hitta det bästa alternativet för oss. Lektion 28. Be om hjälp. Jag är tveksam till att störa dem, även om de bryr sig om dig. Det är okej att be om hjälp när du behöver det. Alla uppskattar att vara med. Du har rätt. Ibland oroar jag mig för att vara en börda. Tänk inte så. Människor tycker vanligtvis om att erbjuda stöd till dem de bryr sig om. Jag antar att jag måste ändra mitt synsätt på att be om hjälp. Ja. Det är ett tecken på styrka att söka hjälp när det behövs. Tack för att du påminde mig. Jag kommer att känna mig bekvämare att fråga nästa gång. Absolut. Du är aldrig en börda. Allt handlar om att bygga förbindelser. Jag uppskattar ditt stöd. Jag kommer att ha detta i åtanke framåt. Lektion 29. Affärsutmaningar. Finns det några utmaningar som företagen står inför nu för tiden? Ja, störningar i logistik och försörjningskedja har blivit ganska vanliga på senare tid. Det är sant. Det påverkar leveranstiderna och kan skapa brist på produkter. Exakt. Många företag kämpar för att hänga med efterfrågan som ett resultat. Det är intressant att se hur sammankopplad vår globala ekonomi är. Ja. En störning i ett område kan skvalpa genom olika industrier. Företag hittar dock nya sätt att anpassa sig och övervinna dessa utmaningar. Absolut.
Innovation och flexibilitet är nyckeln till att blomstra i tuffa tider. Jag är nyfiken på att se hur företag kommer att utvecklas som svar på dessa problem. Lektion 30. Immigrationsfrågor. Kommer de att ställa många frågor till mig vid immigration? De brukar ställa grundläggande frågor om dina resplaner och syftet med besöket. Det är vettigt. Det är viktigt för dem att veta vem som kommer in i landet. Ja. De kan också fråga om ditt boende och hur länge du ska stanna. Jag hoppas att jag är beredd på det. Jag vill göra ett gott intryck. Du kommer att bli bra. Svara bara ärligt och tydligt så kommer du att bli okej. Tack för försäkran. Jag känner mig mer säker på processen nu. Inga problem. Kom bara ihåg att vara lugn och sansad. Jag uppskattar ditt stöd. Jag kommer att ha detta råd i åtanke. Lektion 31. Bekvämlighet i lokala butiker. Ja, det finns en precis runt hörnet härifrån. Det är perfekt. Det är väldigt bekvämt för snabba resor för att hämta det nödvändigaste. Exakt. Jag älskar att ha en butik i närheten för sista minuten-varor. Det gör livet så mycket lättare, speciellt när du har bråttom. Absolut. Dessutom är det bra att stödja lokala företag. Ja. Jag försöker alltid handla lokalt när jag kan. Det är ett underbart sätt att bidra till samhället samtidigt som du får det du behöver. Jag håller med. Låt oss kolla upp det och se vad de har. Låter som en plan. Jag ser fram emot att utforska det lokala utbudet. Lektion 32. Tvättrutin. Efter tvätt måste kläderna torkas i torktumlaren. Ja, det är sant. Ibland hänger vi ut kläderna på linan för att torka istället. Jag älskar det. Lufttorkning ger kläderna en fräsch doft som är svår att slå. Absolut. Dessutom är det ett bra sätt att spara energi och vara miljövänlig. Exakt. Och det är trevligt att se dem fladdra i vinden. Jag håller med. Det känns mer naturligt och solen kan hjälpa till att desinficera dem också. Ja, solens strålar kan vara ganska effektiva för det. Föredrar du att använda torktumlaren eller lufttorka? Jag föredrar att lufttorka när det är fint väder, men jag använder torktumlaren på vintern. Lektion 33. Ljusframställningsdofter. Vilka typer av dofter rekommenderar du för ljustillverkning? Jag personligen älskar lavendel och vanilj. De skapar en sådan lugnande atmosfär. Det är utmärkta val. Lavendel är bra för avkoppling och vanilj är tröstande. Exakt. De har båda ett sätt att få ett utrymme att kännas mysigt och inbjudande. Har du testat att blanda dofter? Ibland kan kombinationer vara riktigt härliga. Ja. Jag har experimenterat med lavendel och kamomill och det var underbart. Det låter härligt. Det måste ha skapat en verkligt fridfull atmosfär. Det gjorde det verkligen. Jag tycker också om citrusdofter för en uppfriskande touch. Det är en bra idé. Citrus kan lisa upp stämningen och ge energi till ett utrymme.